I can hear him on me. Hello. I'm by you, Victor. Got one. Nice. Another one, headshot. I think I got him. Back up. They're right on me, front of me. They're trying to wallbang me, I think. I'm throwing a grenade. Stay back. Back up. I threw it short, apparently. Woo! Oh, that hurt. Sorry about that. Apparently, if you press the left trigger, it goes short. Soldier, I just saw... Russian tank. Yeah, Russian tank coming in. Medium tank. Yeah, I'm gonna try and get a shot on it. Not sure how much drop there is on this, but we'll see. Oh, too short. Oh, it's seen us. Oh, it's pushing us. I'm putting out smoke. This is terrifying. Should we head back to the trench, or...? I'm gonna try and get a shot on it. Fire if you can. Yeah, 1 second. Get it in the ass. I got it in the ass, it's blown up. Well done, soldier. That was absolutely brilliant, team. Landa i tornet. Nu ska vi landa i tornet. Landa i tornet. Oj. Det kommer en kille till tornet. Jag är i tornet. Han är på tornet. Han är i parabolen. Upp. Jag ramlade ner. Jag var där och breakade honom. Men jag blev också beamad jättemycket från nerifrån. Han hoppar ner. Han är down. Jag är one shot. Han är så nära på att vara död. En kille där. Han är död. Han är breakad, den andra killen, han är down. Bra. Han kommer säkert hinna överleva dock, eller hinna ressa. Fan, nej, jag såg inte hur jag lyckades överleva när jag ramlade ner från tornet. Han är död. Fråga honom. Ja, de droppar på oss, mannen. De är precis över inne. Finns det rycket, fråga honom. Han är breakout. Bil. Jag springer upp. Där är till. Dödar han med bilen. Yes. Fråga honom. Nej, jag vill ha hans kort. Där, ta det. De kommer mot oss. Det är flera här runt mig. Kasta den inte i tornet, snälla. Jag gör det inte. Bra, man. Herre mannen. Han är död! Ja, han tog mig. Jag cellpressar. Det kommer flera! En är down. Fan, sjukt. Det är folk kvar här fortfarande någonstans. Jag drar kluster på oss. Jag droppar in på loadout. Jag får det. Han hoppar ner här uppe. Jag drar en kluster där, men borde röra. Okej. Är det någon som har smokes? Kan ni i så fall smoka loadouten? Jag tar loadouten. Man kollar på mig från höger. Jag vill ta, men jag vill inte göra det när ni är synlig, för jag blir skjuten då! De droppar in i assholet. Men bakom oss? De är här, jag hör dem så mycket! Jag är rädd. Skjut någon! Jag dödar den. Döda till, team wipe. Okej. Jag tror att de är kvar där uppe. Ja, det är de. En är down där uppe, en down honom. Instinkt. Nu borde vi kunna pusha lite kanske. Jag pushar lite där kanske. De är på något hus bredvid, ser det ut som. Jag ska fatta på om George W. Push, alltså det är fan kul. Vad sa du? Jag ska däppa tillbaka mig till George W. Push. Jag gör en UAV, kolla på den. Åh, mina mig! Uppifrån! Ja, fan, ja. Oj, det där var inget bra. Finska rycket, jag trodde det var med mig. Bakom!
Bakom, bakom. De är ju fan överallt. Jag är rädd så in i helvete. Ja, det här var ett dåligt val. Det här är bra. Där är på oss! Han är bra. Han ångrar sitt val också, den killen. Nu kommer de. De pangar. De pangar i truppen. Han snipar mig i ryggen. Vad fan, hur? En i trappen, jag eldar om lite. Goss. Oj, vad hårt du stängde. Ja, jag stängde på kropp. Var det låter så mycket? Hej. Där är en sniperkille. Okej. Okay. Oj, de tog sönder min nuna. De vill pusha. Ja, kanske. De kommer ner. Jag breakade honom med min Horus. Wow, wow, wow. Oh, wow, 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 wow. Jag fick pengar från uppdraget. Han kastade ut C4. Vi är ganska rika. Ska vi baita dem att vi slåss med någon annan? Jag smokar dem! Pusha inte upp där, pusha inte upp där. C4 mig. Du stannar här igen, grabben. Ska du pusha upp där, sa du det? Ja, exakt. Han är i trappan. Jag sköt lite på honom. Han var jag så. Jag pushade inte upp, jag pickade. De kommer utifrån nu. På mig! En down. Ja, den tog mig. Tog en, det är en till, det är en till. En down tror jag. Ja, det gjorde jag. Det är fler. De hade specialist. Ja, specialist. De gick på min mina. Två pets, down en. Ilim. Han sprang upp. Ja. Jag har en sån hoppjärka, jag tror jag ska hoppa upp på taket. Vad mycket grejer är här. Nej. Jag hoppar upp på taket med dem. Jaha. Med dem. De är inte här nu. Nej, men de är ju på i den här våningen. En down här uppe. Så kom in och sköt på mig. Jag är down tyvärr. Jag är down av en clustermine. Jag är här uppe, men jag ser ingenting. Upp push. Jag försöker ressa. Jag är här uppe, push. Okej. Okay. Jag tror att de är där nere. Men vi var ju där nere alldeles nyss. Okej, långt ben. Jag vill ha alla mina fights. Finska rycket, här kom. Finska rycket brillar av mig. En bombron. En bombron. Japp, snipes från andra sidan. Nej. Pam, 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 pam. Gör karusellen med den. Där kommer den ner, den går ner. Upp och ner, upp och ner. Hjälp! Position airstrike. Ja, den fick mig. Den kommer upp, den kommer upp. Den kommer upp, den kommer upp. Jag drar mig in i sidorummet här. Jag eldar dem i trappen nu. Down igen. Den är inne i huset. Ja, det är kört, det är kört. Det är jättemånga, En är på mig i hörnet här. Dog ni alla? Ja, det stod mig. Jag står på respawn. Det är inte bra. Någon lever ju. Gabe lever ju. Jo, men jag trodde ni inte alla dog. 8. Säg så kommer in om ett! Jag är inne. Jag flärade in och det var därför jag drog ut. Okej då, det var därför du drog ut. Är du uppe på Pagnes? Ja, de kollade på mig där. Det är bättre än stor sten, brukar jag säga. Vad brukar du säga? Det är bättre än stor sten. Hello, den durable gas mest. Jag har en... Fan vad ni är generösa. Jag har en sån... grej som kan flära in er. Bra. Pizza. Flare kallas det. Pizza. Flare kallas det. Okej. Gay. Och droppar på lådan, Han är broken, han är down. En down, en till. Han är taggad, det är det. Han är död. Vad är han? Bra. Det är de en. Från huset. Det är de från huset. Austerhaus. Ska vi försöka ta kontor? Nej, kanonerna. Kontoret. Kontoret, som jag vill kalla det. Kontorskanon. Nu delar vi på oss. Så jag går höger när jag går vänster. Ja, bra. Det verkar som om din information stämmer. Det är jag och Kons, Jag med. Vi har väl alla i det här partiet, eller? Men jag ser att någon annan än oss pratar. Jag har inga plates.
Jag har fått tre instrument tror jag. Jag har en plates. Säg sorry, ge mig. Ja, det är plates. Rycket har sex, ja. Pangen sa ni det. Ta två plates. Tackar. Tack baby. Varsågod. De är på kontrolleringszonen tror jag. De är på kontrolleringszonen. Tror du? Nej, var jag. Nej. Jag trodde det. Ja, det är det jag kan vara. Jag tror inte det är det. Han är där. Okej. Okay. Jag tittar. Mina ögon. Oj, han försöker snipera mig. Ja, det kan jag tänka mig. Tror du mig då? Två, tre gånger kanske. Det är precis blev det. Akta dig, mannen. Precis. Jag är rädd för att han ska komma på mig. Det är mer än precis, John. Vart ska vi gå någonstans? Var kvar här ska vi vara. Hålla hårt. Åh, kan man vara här? Vad gott. Det landar den här. Där landar den. Så du är i gasen nu? Vilken sekund som helst. Oj, nej, hjälp! Det var precis över oss. Jo, du. Ja, nej, jag måste kanske göra en lång vänsterflank. Jag hoppade in ett hus. Jag har redan gått. Jag har gått. De stänger i B4 på. De är här vänster. Oh jävlar, där du är. Han är död. Här var en. Det är en i huset där. Du är på ett annat håll, säger så. Han är naked. Naked and flash. Det är en kille här borta. Bakom. Nailes! Det är två! En är down. En till är down. På mig! Bakom och runt. Han är runt, down också. Han är död. Jag måste plata. Jo du, jag har fan ett i liv, mannen. Det är vi mot en. Han är där. Där han! Ja. Han är down. Vänta, låt mig prata med honom. Skärt! Skärt! Jag åläkar honom. Okej. Tyckte du om att du bara såg mina jeans? Älskade det.